Hej! Idag är det dags för mitt kortaste lopp någonsin och min utlandspremiär. Det är dags för något så brittiskt som en parkrun. Men först ska jag ta och promenera och ta tunnelbanan dit, så ses vi där. Ja, som de turister vi är så åkte vi åt fel håll på tunnelbanan, så nu får vi hitta en tunnelbana som går åt rätt håll istället. Men vi går tid så vi ska hitta dit. Nu är vi på rätt håll. Nästa station är i Acton, då ska vi av. Här är väldigt brittiskt. Vi får fråga lite lokala förmågor om vägen här, men ingen verkar veta riktigt, utan alla verkar vara nya på det här med parkrun, så att, det är kul. Vi är inte ensamma om att vara lite vilse i alla fall. Men vi kan väl ta det här om vad parkrun är då. Parkrun är inget lopp, utan man springer i grupp i en park på en förutbestämd bana som är 5 kilometer lång. Och sen när man kommer i mål så får man en tid, en placering, och man delas in i olika klasser efter kön och ålder. Och så får man placeringar inom de grupperna. Men det är inget lopp, det är de väldigt noga med. Men jag tycker lite att om det känns som ett lopp och om det uppför sig som ett lopp, då är det nog ett lopp ändå. Parkrun startade i Storbritannien, men det har spridit sig över världen och idag finns det parkruns i massa olika länder och även i Sverige. Men det känns fortfarande väldigt brittiskt. Och om du följer några brittiska löpare här på YouTube så har du säkert sett dem springa parkrun. Det är jättevanligt på kanaler som Jog On, Ben Parks, Middle-Aged Running Man och många fler. Så därför kändes det rätt att nu när vi var på semester i London så passade jag och frugan på att ta oss ut i parken Wormwood Scrubs för att springa vårt första parkrun. Så låt oss nu se om vi hittade till den där starten. Här är nog, där tror jag vi ska. Vad står det där? This way tror jag. Där är nog en skylt för loppet liksom. Och jag tror att vi ska följa den. Jag såg några andra som gick där. Vi gick först, det var läskigt, så vi saktade ner lite, så gick några före oss och då de ser ut att veta att de ska. Vi följer efter dem, vi kan inte komma med något fel. De har löparkläder. De ska säkert springa parkrun idag. Det är väl där borta vid avfyrningsrampen, inte raketer där borta som ser ut att finnas där. Prova värma upp lite, men kroppen känns så stel. Det här att äta friterat varje dag och promenera runt och vara på Harry Potter-museet igår, det är inte den bästa uppvärmningen inför ett lopp, men det är bara 5 kilometer. Jag hoppas på att kunna vara hyfsat snabb. Jag hoppas att jag ska kunna klara det på under 25 minuter, då är jag nöjd. Men vi får väl se. Kommer jag en bra bit under det så är jag supernöjd. Men det är inte säkert. Aldrig sprungit så här kort på tävling innan. Nu ska det bli väldigt spännande att se hur det går. Det jobbiga med att springa kort är att man känner att man måste springa fort. Och det är inte min paradgren. Så att, vi får se hur det går. Jag är lite orolig för att jag ska ta bort Det är hennes mig. första parkrun. Det är min första parkrun också. Ja, det är jobbigt. Nej, det ska bli kul. Det ska bli kul. Det är roligt att prova på. Det här har jag längtat efter länge faktiskt. Sett fram emot. Så, det är dags. Ja, det är dags nu. I London. Det är London. Det känns som det känns rätt att göra sin första i Storbritannien och inte göra en riktigt svensk parkrun. Det är inte samma sak. Nu vet man hur det ska vara, så kan man åka till Sverige sen och säga att jag har sprungit riktiga parkrun i London. In London, baby! Everyone here for the first time? Yay! Little word on the course. Wormwood Scrubs. There are no trails, there are no paths. You'll start here, you'll run into that corner, take the left. All over the top of the hill where you'll see Dan. Say hello, Dan. Hi, Dan! How much have I named Marion? Oh, yeah! Somewhere today, parkrun is celebrating its 1 millionth event. Cardiff, I'll try to see as much as I can. Oh no, Let's go faster. Sweden! All right. I know it's ready. Off you go.
Thank you. Det är inte det lättaste underlaget. Jag försöker hitta en fart runt 5 minuter per kilometer. Och det är det svårt att prata samtidigt. Thanks Marshall! En trevlig tradition här är att man hälsar på funktionärer ordentligt. Det tycker vi ska göra i Sverige också. 1,5 kilometer. Det är jobbigt men jag lyckas hålla det tempo jag tänkt mig. Se om jag lyckas hålla i det. Även när jag kommer upp till varvningen och en bit in på andra varvet i alla fall. Thank you! Thanks Marshall! Det var första varvet. Loppet är ett varv och lite till. Sen frågan om jag kan hålla på det här tempot andra varvet med. Jag ska göra mitt bästa. Men det är jobbigt och det gör ont. Redan efter 2,5 kilometer här. Men jag ska göra mitt bästa för att hålla ut 12, 13, 14 minuter kvar. Nu springer jag förbi målet igen. Det är ingen som går till mål i alla fall, så ingen som varvar mig. Det känns skönt. En liten seger. Thank you. Fjärde kilometern, 5:02. Det är ju strax över. Jag ligger fortfarande under 25 minuters tempo. Men om jag klarar det vet jag inte. Men jag ska ta i allt jag kan. Sista kilometern så låter jag Martin berätta lite mer om parkrun så länge. Och hur det kändes. Så ses vi när jag närmar mig mål. Ja du, 5 kilometer det är inte som ett ultralopp. Utan man måste hålla högt tempo hela tiden. Och det är något jag inte är van vid. Jag lyckades hålla ett bra tempo de 2 första kilometerna. Och snittade på ungefär 4,50 per kilometer. Men sen tappade jag lite till strax över 5 minuter per kilometer. Och låg lite för långsamt. Så frågan var om det skulle hålla ända in i mål. Men här på sista kilometern var det bara att köra allt vad jag orkade. Men musklerna värkte och pulsen var hög. Så nu får vi se om jag klarade mig under 25 minuter. Men innan vi gör det så vill jag be dig trycka på gilla-knappen. Och glöm inte att prenumerera också. Mitt mål är att nå 1000 prenumeranter innan Kullamannen i år. Och jag hoppas att du kan hjälpa mig att nå det målet. Så se till att trycka på dem nu. Så återgår vi precis när jag kommer till upploppet. Då ser jag starten igen. Jag är helt slut. Så nu är det sista lilla knacken in i mål. Bara upp för en liten backe. Och sen svänga in och lägga sig i vilagräset. Det är varmt. Det är jobbigt. Well done. Thank you, thank you. Well done, mate. Thank you very much. Thank you. How was it? That was good. Hot. And windy. Yeah, windy. Didn't feel the wind though. More the heat. Yes, Fast today. well done. Thank you very much. Så, det var min första parkrun. Jobbigare än jag hade räknat med. Men det är ju 5 kilometer, då måste man springa ganska fort. Det var kul. Och det var ju bara gräsunderlag här så att det var... Kanske inte vad jag hade räknat med, jag trodde det skulle vara mer asfalt. Men jag har ju lite hemmaplansfördel med i terrängen. Så det ser ut som en trailrun, för det var verkligen en trailrun. Ja, riktigt kul. Det har varit ett lopp jag har sett fram emot länge att springa parkrun. Och det kändes helt rätt att springa min första här i Storbritannien där det ändå är parkruns hemland.
Så kan jag åka hem till Sverige sen och skryta om att jag har sprungit parkrun i London. Nu väntar jag på att Angelica ska komma i mål. Och sen är det tunnelbana tillbaka till hotellet och bara hämta upp barnen och spendera dagen med dem. Riktigt kul start på dagen. Kan varmt rekommendera parkrun. Jag gissar att det är minst lika bra i Sverige, så att man kan då springa var som helst i världen. Men är man i en stad där det finns ett parkrun i närheten på en lördag morgon, så ge dig upp och spring. Riktigt kul. En lagom runda, 5 kilometer. Man kan ta det där tempo man vill. Det finns de som går runt, det finns de som har barnvagnar och käppar och allt möjligt. Och de som springer med hundar och sådär med, så att man behöver inte känna att man är långsammast. Och är man långsammast så går man med de sista som går, så håller man bra. Kommer man i mål då också. Kan jag kolla lite hur det funkar här med målgången så länge. Han mannen där står och klockar in alla. Och då får man en tid och en placering. Sen hos honom får man en streckkod med sin placering i mål. Och sen går man i lugn och ro till de här volontärerna här som skannar in både din parkrun-streckkod som du har skaffat innan. Du måste gå in på hemsidan och registrera dig som löpare. Du kan registrera dig i Sverige och sen springa i vilket land du vill. Och då visar du din parkrun-streckkod och så den brickan du fick när du gick i mål. Den lämnar du ifrån det där. Och sen paras din placering ihop med din tid och så får du en officiell tid på hemsidan inom en liten stund när loppet är avslutat. Så funkar det. Jag hade ingen aning om hur det funkar innan jag kom hit. Man får liksom testa sig fram. Men nu vet du, så nu kan du känna dig mindre nervös som jag gjorde innan. På klockan fick jag 25.05. Men jag gissar att min officiella tid var strax under 25. För jag var lite långsam på att stoppa klockan. Jag tror att jag kom precis under 25, så det var ju bra. Nu kom jag på mitt mål i alla fall. 4.59 tempo i snitt, så det borde innebära att jag kom under 25 minuter. Oh! Here we go! Jag är tillbaka upp till barnen. Ja. Jag Det var det. matchar våra tröjor. Ja, det var kul. Det kommer jag göra om. Springa mer parkruns. Runt om i världen, men det finns inget nära hemma där vi går. Så det är då Göteborg finns det stort tycker jag. Men jag åker inte upp till Göteborg för att springa 5 kilometer, det gör jag inte. Men om vi är på semester någonstans någon gång så ska jag springa fler.